stopp dig. Kanske. Jag vet inte. Vi får se vad det blir här. Vad kan man göra? Längdhopp eller? Oh, vilken längd! Bra! Nice! Såja! Jag vet att ni har väntat på det här, kolla nu. Och wow. Oj. Där gick det fort. Den sista var ju bättre än alla andra. Ja, där gasade jag. Ja, jag sa det på film, jag bara släpp inte gasen. Ja, en gång till då. Yeah. Tandem. Efter varandra. Jag först, du efter. Efter varandra. Ja. Jag först eller? Nej, jag först, eftersom du har kvar. Ja, ah, okej. Okay, ah. Låt bara bakhjulet bara flippa upp. Låt liksom bakhjulet kickas upp. Sorry? Låt liksom bakhjulet kickas upp av kanten. Nej, det är säkert. Ja, det är min. Nej, vi kör lite då. Ja. Då finns det som en vall åt sidan. Ta den. Ja. Ja. Ja, du ska ta den. Oh, akta stolpen. Thank you.
kolla på en sak i efterhand. Kolla nu när han slår i, vet du. Ja. Trottoarkanten. Nej. Åh, vad duktig du är. Jag såg inte han. Jag såg inte han. Det är en vakt som kommer emot oss. Vad vill du göra? Härja? Åka tillbaka. Men fan, han vill ju bara snacka. Nej. Han vill inte snacka alls. Nej. Han bara... Jag bara... Va? Va? Jag hör. Jag hör. Han snackade i sin jävla radio också. Han går där. Sätter du där? Call your cops! I ain't getting cats today!
Det här är slutet av vloggen förmodligen.